I studion i Hartwall Arena efter Sveriges bragd mot Finland. På plats nu Ebben och Foppa. Stort grattis naturligtvis. Ja, tack, tack. Det var kul. Ebben, din analys, har du någon? För vi har inte lyckats med någon. Det kan nog ta lite tid, tror jag. Vi börjar ju lite roligt, men vi visar ju stor moral och kommer tillbaka. Det var du som avslutade och avgjorde matchen. Ska vi titta på det avgörande målet en gång till i den tredje perioden? Hur upplever du situationen? Det är Ronny som skjuter, så träffar han min klubba och studsar in på något sätt. Lite glädjeskutt där också. Ja, det är mycket tur i det målet. Mats Sundin ser galen ut, och det förstår jag att ni gjorde. Vad säger Peter Forsberg efter den här matchen? Ja, det är en otrolig match. Så dåligt som vi var från början mot hur bra vi spelade efter halva matchen, tycker jag. Det är ett nytt lag. Så det var lite lurigt att ligga under med 5-1. Så det kändes lite hårt där. Men det var skönt att komma tillbaka och vinna då. Det är bara lika bra att räcka på med lite sköna mål. Peter Forsberg gjorde 2 i den här matchen. Det här var det första som du bara forcerar igen. Ja, den låg där vid fötterna. Så att det innan här. Det här då, Peter? Ja, det försvann de lite. Men jag vet inte, ta på någon klubba där, men kärnan går ju på mål. Så det var ett skönt mål, alltså, måste jag säga. Det är inte ofta man får kvittera, liksom, man ligger med 5-1. Det kändes så lite tungt där ett tag, men jag tror att finnarna hade ingen självförtroende efter här matchen, utan de backade hem och... Målet som betyder 5-5, svårt att jämföra man naturligtvis, men du ser oerhört glad. Om du jämför det här målet med andra klassiska mål som du har gjort? Nej, jag vet inte. Ja, det är kul, men om man tar pucken bakom mål, det kan man inte klaga på. Men vi får se, det är kvartsfinal. Och nu har vi vunnit mot finnarna här, så vi ser fram emot semin. Vi ska inte ta ut allt för mycket förskott, men vi ska glädja oss åt det här ikväll då, för att ta nya tag imorgon då. Mm. I ställning 1-5, Pebben, då var det nog några som slog av eller kastade ut tvn och trodde att det var tvärkört. Ja. Vad trodde du? Ja, när man är där ute så hinner man inte tänka så mycket på det, utan det är bara att gnugga på och försöka komma in i matchen igen. Och när vi fick 2:an och 3:an så pass tidigt, så tyckte jag ändå att vi var med i matchen igen. Right. Peter, var det inte en sån där riktig jädra kämpamatch? Alltså sån där, du blev förbannad rent ut sagt i första perioden och åkte och smackade på lite och fick lite energi. Var det inte typiskt Foppa-energi? Nej, jag fick en liten smäll på knä där. Jag tror jag grinade till lite efter det. Men jag tycker att vi första perioden, då tyckte jag att vi inte smällde på någonting. Utan då var det de som dikterade tempot och överhuvudtaget dikterade matchen, tycker jag. Och sen... Hela laget, när vi börjar få in dem där 2 eller 5-2, hela laget börjar smälla på, vi börjar trycka upp dem och alla tycker jag kommer in och spelar samma spel, och vi fick ner puckarna istället för att vi ska strula med dem på blå linjen. Men jag tänkte på, men efter det, du fick den här smällen på knät som såg lite otäckt ut från början, men du reste det, och du ganska snart efter den smällen så gjorde du en våldsam satsning i sarghörnen på spelare, och hade den träffat så tror jag inte att den spelaren hade spelat mer än matchen. Det kanske var bra, Leif, att man visade den. Ja, inte bara, men för Foppa själv tror jag det var bra, alltså, för att då flög den där fan i honom, alltså, som han måste ha när han är som bäst. Den här perioden, nu kommer Zetterberg. Offside, avvaktandesson. Tuff tackling på Forsberg, som gjorde illa sig i benet när Hagman körde på honom. Forsberg grinar ganska illa. Hopp, nu känner jag Foppa rätt, så det är risken 2 minuter här då. Akta dig nu, Hagman. Där kommer fin passning mot Zetterberg. Och han verkar kunna åka hyggligt ändå, Forsberg. Där kommer han och klarar nu. Och där missar han den tacklingen. In i anfallszonen istället med finländare. Bra. Ja, jag håller med. Vi kan grina till lite emellanåt, men ja, det är skönt ändå när man känner att man är med i matchen, man börjar liksom komma in, man svettas lite, man får som du säger grina till lite. Så det var bra. Vad är roligast egentligen? Göra mål eller proppa? Ja, det är roligast att göra mål. Det gör ju ingenting om man får in någon bra smäll emellanåt. Pebban, Slovakien i semifinal nu. Ja, det har vi revansch att kräva från förra året. De har ju ett mycket bra lag, så det kommer bli en intressant match. Vi ser Foppa framåt den matchen. Ja, de har bra lag på pappret. De har många killar där bortifrån. Så det kommer en oerhört tuff match. Och vi måste väl spela bättre än vad vi gjorde idag från början om vi ska ha chans den matchen. Leif? Nej, jag tycker det är jätteroligt, därför att jag tror det här betyder oerhört mycket för laget. Alltså få in, vinna en sån här match och få in det där jädra trycket i laget, det är underbart. Och jag tror det kommer att gå bra. En annan som visade vägen, verkligen, vi pratade om Peter och flera, det var ju Jörgen Jönsson, som gjorde en kanonmatch.
Ja, de har spelat bra den där kedjan måste jag säga. Jörgen och Nordström och Höga, de kämpar på, de har spelat bra, inte bara den här matchen. Och så Tellan också. Ja. Micke Tellqvist som kommer in och spelar jävligt lugnt, va? Lugnt och fint liksom. Och det skänker ju också en viss stöd, eller ett stöd åt laget. Men det är vilodag imorgon. Nu är ni väl värda någonting efter den här segern? Eller vad händer ikväll? Ja, det blir väl lite vila. Det blir lite vila inför semifinalen som vi ser fram emot. Lycka till, stort grattis igen Peter och Pebben. Hälsa hela laget. Vi pratade här om Jörgen Jönsson också, om av en händelse så är det just Jörgen Jönsson som Birgitte har intresserat sig för ikväll.